Grattis Veijo Heiskanen. Jo, tack. Beskriv den här hästen. Ja, det är liten häst men väldigt trevlig att köra och kämpa. Och ändå han är inte så jättelätt för sig, men han kämpar hela tiden. Och fin löphäst helt enkelt. På vilket sätt har han inte lätt för sig? Ja, han har lite kort steg, att han är lite stampig i gången. Men det har blivit bättre, och när han blir äldre tror jag det blir ännu bättre. Att det flyttar bättre, men han gör så allt vad han kan att kan springa framåt så fort som möjligt. Och visst var det så att du köpte den här för du gillar hockeyspelaren Jari Kurri? Ja, namnet var vi köpte det faktiskt. Hade du inte sett häst innan du köpte den? Nej, vi köpte den ett år efteråt så såg jag hästen första gången. Så du köpte bara på namnet? Jopp. Och stammen. Stammen är bra. Hur bra var Jari Kurri på hockey? Han var ganska i alla fall 10 bästa i alla hockeyspelarna genom tiden. Hur bra världen. Hur kommer den här hästen bra? Alltså, hur bra kommer den här hästen bli då? Det är svårt att säga det. Men jag tror att de svenska hästarna i alla fall han håller sig 15-20 bästa i alla fall, sin årgång. Hur hade du han i handen under loppet tyckte du, och hur upplevde du slutvarvet? Mycket bra. Han var lite stressad i värmningen och innan loppet, men sen när loppet igång att han var avslappnad, nästan för avslappnad, men det kändes bra hela vägen. Hur tänker du kring hans framtid nu? Ja, det blir väl nästa fredag Kalmar, en 3-årsseriens final nästa gång. Härligt att ha dig i vinnarcirkeln igen. Tack, det är härligt att vara här. Ja, grattis. Tack. Hej. Hej.